Ja, då har Ghost Hunters Norway kommit ut på ett nytt äventyr. Nu är vi uppe i Elverum, uppe i Finnskogen, på en placering i ett stort hus här, som ligger långt ute. Vi är här tillsammans med då Krille och Madeleine och Dallas. Och här har vi varit på en dagstur förut. Ja, vi var här förra sommaren. Och, men då hade vi med oss Mikael Winger som kände av platsen. Och han fick ju kontakt med en äldre man som var inne och högg ved. Det var ju det vi fick reda på då, men då hade vi inte med oss något utstyr eller någonting. Så vi hade ju liksom ingen möjlighet att mäta av området då. Men nu har vi med oss allting. Nu har vi med oss allting och myggen är här. Väldigt mycket mygg ska sägas. Men det klarar vi. Ja, det överlever vi. Ja. Nu har vi väl varit här ett par timmar och bara riggat oss lite grann i stan. Och Madeleine, du uppdagat något på en gång nästan. Ja. Vad var det du hittade? Vi skulle hämta vann och då såg jag en svart skygge som bara for förbi. Mm. Mellan husen, liksom bort ifrån huset. Ja, bort från huset. Fick du någon känsla av, var det en man eller en dame? Fick du någon känsla av det eller? Nej. Bara så fort. Ja. Så rakk jag inte att följa på det. Nej. Men det hörs ju väldigt lovande ut. Ja. Det är ju spännande. Kände du någonting när vi höll på inne? Vad fick du för känsla? Jag får ju bara att det är en uggen känsla inne. Inte i alla rum, men en del rum är ju värre än de andra. Mm. Så ena rummet där inne, där det hänger tavlor på bägge sidorna av väggarna. Mm. Det känns som det gungar. Mm. Men kvällen är ju ung då. Det är det. Så det kan ju balla på sig ännu mer. Mm. Jag tyckte det var lite, det kändes lite obehagligt uppe faktiskt. Där uppe är det sängar. Och en liten gång och trapphus. Mm. Så uppe tyckte jag att det var lite obehagligt. Beina blev väldigt tunga. De blev väldigt tunga i det rummet. Mm. Men det känner du trappen redan upp. Ja, det gör man. Nej, men ska vi gå och göra oss i stan? Det gör vi. Ja. Ja. Så vi får komma in och slippa myggen. Ja, det gör vi. Då har vi riggat lite i huset. Vi har placerat ut lite instrument, monterat upp kameror. Så nu kommer vi köra igång en utredning här inne. Och vi har redan fått utslag på massa nya instrumenter som vi har köpt. Och detta kommer bli en spännande kväll. Så häng med. Då är vi inne i huset och vi har precis fått ett utslag här inne och det är temperatur. Så vi går en runda. Ska jag förklara lite vad det är för utrustning vi har satt ut. Här på bordet så har vi satt ut en rempuck. Den fungerar ifall det är någonting som kommer i närheten. Så är en utslag, då piper den. Den där, den är en mellmeter med inbyggd sån. Så den kan man gå runt med. Den träffar, den piper och så går den tillbaka. Och det är nog nytt på marknaden. Så den är ny för i sommar faktiskt. Så tar vi nästa rum här. Här inne så har vi haft mest utslag idag. På bordet så har vi en rempuck. Det är samma som stod i förra rummet. Och så har vi en musicbox. Den fungerar. Ifall någonting kommer i vägen så spelar den. På golvet så har vi en PSD. Jag kallar den för 360. Den har massa stavar runt. Och de vandrar ifall det kommer energi
i vägen då. Så du ser från vilket håll den kommer. Här har vi en flux. Den är också ny för i år. Och den, den mest en, ja, hur ska jag förklara, en ja och nej grejer då. Så om den kommer härifrån så piper den rött. Om den kommer härifrån så är det grönt. Och det är olika toner. Det är mörka toner från den röda sidan och så är det ljusa toner från den gröna sidan. Den har vi haft utslag på idag. Och då fick vi nej. Så jag tror inte att det stämde för någonting var här inne då. Så då är det ett ja. Vi kan gå in i nästa rum. Här har vi lagt en K2. Och det är en EMF-mätare. Den slår ju ut ifall det är någonting som kommer i vägen. Den slår också ut på ström och mobiltelefoner bland annat. Och jag har ingen mobiltelefon på mig nu. Och så har vi en till 360. Och den får vi hoppas att det händer någonting med. För här inne är det också en sån här konstenergi. I köket, där har vi centralbordet. Nu är det någonting på fluxen. Den tändes rött. Så vi bara låter den vara nu och så går vi vidare. Här är köket. Här sitter Maria och Madeleine. Och kika, vi har satt ut två stycken övervakningskameror. Det är inte så stort det här huset, så vi har satt ut kameror i de rummen som är mest aktivt, som vi har märkt. Eller vardagsrummet då uppe. Och här har vi också lagt ut lite K2-er som står. Men vi kan ta en tur på övervåningen. Här står också en K2. Ja, då är vi uppe på övervåningen. Här uppe är det... Jag får tryck i brösten när jag kommer in här. Och här inne har de... Här har vi placerat en musicbox. Och en REM-podd som står på bordet där. Och så har vi satt upp... spökeclownen vår. Den hämtade vi av en i Elverum som absolut inte ville ha den. När han levererade den till oss så hade han lindat in den i 2 pläd. Och när jag skulle titta på honom, då backade han. Så det var tydligen obehagligt för honom. Och när vi fick den så slog K2-orna ut på honom. Och samma clown hittade vi på Laxtons museum. Så den är lite speciell. Så vi hoppas att någonting kommer att ske med han också då. Men det är det vi har placerat ut. Utredningen kommer vi starta ganska direkt. Vi kommer köra spiritboxar och känna av lite. Och så får vi bara se hur
kvällen blir. Det blir spännande det här. Okay. Då ska vi gå ute och se där som jag såg en skyggen i stad. Och lyden du hör ute här, det är bara att vi måste ha aggregat för att få ström. För det är inte ström inne i huset här. Vi stod här och skulle hämta vatten i brunnen. Och då såg jag en svart skugga som bara försvant jättefort över där. Jag rakk inte att se något annat än att det gick så fort, bara att det var något svart, så jag reagerade med en gång. Ska vi gå in en tur i andra etage och se om vi kan få någon kontakt med någon? Då vi var utanför huset och jag såg den skuggen som gick förbi, så var det otroligt gøy, men samtidigt så fick jag gåshud för att det var lite äckligt då. Och detta är första utredningen jag har varit med på. Så det är otroligt gøy och flott att uppleva något sånt. Och så hoppas jag att vi får uppleva mer i löp av kvällen. Da går vi opp her. Vi ser, det er litt sånn ekkel følelse å gå opp her. Du blir veldig tung i beina. Og kjenner skikkelig ubehag her. Skal vi se da om vi kan få kontakt med noen her. Da setter jeg meg bare i senga her. Er det noen her oppe, så kan du ta på den som står på bordet der, en antenne, så piper den. Er det en mann som er her? Kan du få den klovnedokka der til å gynge litt? Tungt å puste. Er det noen med oss her oppe? For at vi skal vite at du er her, så kan du ta på denne, så vil den pipe. Kan du komme bort til denne antenne? Vi kjenner at det er noen her. Vi vil bare prate med deg. Kan du få den här till att gynge? Kan du komma bort till antennen så vi vet att du är här? Ble litt, det ubehaget med å puste ble litt borte nå.
og flytter seg nok rundt I huset her. Kan du lage en lyd? Gjør et høyt smell. Kast noe. Gyng på noe. Du kan bryte den stråle her. Skal vi gå ned og se om det skjer noe mer nede? Ja. Ekkel trapp. Har det skjedd noe her nede? Det har vært litt stille nå en period. Krille han har gått inn I vardagsrummet for å se om han får noe treff der. Mm. Om han kan få noen som kommer inn. Vi har vridet kameran litt grann. Ja. Så nå sitter han og prøver å få kontakt. Ja. Fikk du någonting ute? Nej. Inte nu? Nej, ikke det. Men nu är det precis som att det hände väldigt mycket precis I starten. Ja. Och så har det dalat lite grann. Mm. Och så får vi hoppas att det tas upp igen. För det ja. Brukar ju vara så. Ja. Att det kommer en ny topp. Mm. Så det verkar vara som att nu har det blivit lite mer stilla och roligt. Ja. Det var ett väldigt ubehag uppe nå. Var det det? Jag tungt att puste. Mm. Beina var tunge. Jeg kjente at det var noe, men det var ikke noe sånn. Så vi var ute I vedboen og høgg ved. Og vi tippet på at det han som her rundt omkring. Så vi får bare hoppas på det beste at han kommer tilbake. Det börjar bli såpass sent at han borde jo komme inn snart. Och det vi vet, nu är det våran kameraman som kommer in, det därför ljuset ändrades. Men det vi vet om den här herremannen, det är att han tydligen så avled han när det var kallt. För han hugger ved hela tiden. Och vi har hört att det dunsar ute I vedbon flera gånger när vi har varit ute. Men det var ganska tyst nu ett tag. Så vi återkommer lite senare med utredningen här. Så ska vi se att det sker någonting. Är du här med oss nu? Kan du göra ett ljud någonstans I huset så att vi vet att du är här? Tack. Finns det något bilder någonstans I det här huset av dig?
var det fluxen som gick. Mm. Kan du komma hit till det här bordet där vi sitter här? Vi har lite utrustning här. Kan du komma och sätta dig här tillsammans med oss? Kan du göra ett till ljud för oss? Jag bara lust att prata med dig, höra vem du är. Snart så kommer Krille in och kan ha med sig en apparat där du kan prata igenom. Kanske du kan säga ditt namn till oss. Brukar du vara på övervåningen eller är du bara nere? Är det någon speciell av oss du vill prata med? Vill du prata med Madeleine? Vill du prata med mig? Kanske du vill prata med Krille? Eller vill du prata med Dallas? Brukar du vara ute och jobba i hugga ved? Kan du gärna ta en paus nu och komma till oss? Vi väntar här på dig, vi. Ska vi flytta oss in till stua? Kanske du är där? Om vi kan få kontakt med dig där. Det är vi som går förbi fluxen här som låter. Och så går vi förbi musikboxen så spelar den lite. Det är vi som låter den. Är du här i stua? Kanske det här du brukar sitta på kvällarna när du är färdig ute? Jag syns jag hörde något. Röst? Eller? Jag tror det. Hörde, var det ett ord eller var det visk? Eller? Det var ett svar, men jag skriver bara. Ett svar? Brukar du sitta här inne när arbetsdagen är klar? Har du sovit här inne? Jag ser trappen din här inne i huset är väldigt bratt. Så jag skönner att det har varit vanskligt att ta sig upp på äldre dagar. Kan ni ge sig tecken på att du är här med oss? Kan du göra det du gjorde igen? Så Dallas kan höra dig. Är du här? Jag vill gärna prata med dig. Du får gärna komma hit. Kom och sätt dig i soffan här tillsammans med oss. Slå av en prat med oss.
Vi ska snart ta fram en apparat som gör det lite lättare att prata och kommunicera med oss. När du hör det bruset så kan du gärna prata. Vi kommer åka härifrån lite senare i natt. Då kommer vi att låta dig vara i fred. Men nu vill vi gärna att du pratar med oss. Det här är Dallas som gör utslag, tror jag. Var det du som gjorde det? Kan du göra det igen? Om du går på den ena sidan av den så kommer det lysa grönt. På den andra lyser det rött och så kommer det låta lite. Kan du komma nära den igen? Nu kommer Krille och sätter sig. Och vi kommer fråga några frågor. Fram till nu så har vi fått en hel del svar på utrustning som vi har med oss. Men vi saknar fortsatt lite grann till att få de svaren som vi hoppas. Men med tanke på att Madeleine fick den kontakten utanför huset när hon stötte på den här skyggen som försvann, så har jag full tro på att vi kommer få lite grann mer utöver kvällen som kommer. Det här kommer att bli väldigt spännande att se vad kvällen bringar. Kontakten hade dragits ur. Hade kontakten dragits ur? Ja. Oj. Och så var den avstängd för du fanns soppa. Nej. Skojar du? Nej. Jag... För när jag kom ner, ja. Skulle, när jag hade startat den igen, och så skulle jag starta datan. Hände ingenting. Så gick jag upp och så var kontakten urdragen. Nej, jag har inte rört den. Det är ingen av oss som har rört den. Nej, men vi satt ju där. Vi satt ju där. Vi gick ju bara rätt förbi och rätt in. Ingen har ju varit bort det där. Gillar du inte att vi har det bråket? Ta lite frågor du då. Se om han kommer, om det var han. Var det du som drog ur kontakten till aggregatet vi har? Du hörde ju någonting. Ja, det var SG-målet. Tankar du med 7 liter? Ja. Jag hade 2 liter, det är full tank nu. Ja. Så det var 5 liter kvar. Det är du, Dallas. Får vi flytta den lite... Om du ger oss några svar nu, så kommer vi att lämna dig om inte så länge. Vi vill gärna att du svarar på några frågor eller visar att du är här. Tycker du att det är jobbigt att det är folk i ditt hus? Är det så att du gillar när det är massa folk i ditt hus? Är det du som brukar hugga ved när vi har varit här tidigare? Kan inte du komma in till oss? Om du svarar oss, så kommer vi att lämna det här huset i fred, om inte allt för länge.
Bodde du själv här? Vill inte du prata med oss? Var det dig som Madeleine såg här utanför tidigare ikväll? Är du här inne nu? Kan inte du bara komma in en gång? Så att vi vet att du är här. Tycker du att det är jobbigt? Vi vill bara veta vem du är. Ska vi pröva samma uppe? Ja, det kan vi göra. Då prövar vi där också. Då kör vi någonting här när vi går. Ja, det kan ju fort hända det. Att, nu går vi upp. Har du varit här med tanke på att temperaturen har blivit kallare? Vi kommer upp nu. Sov du här uppe? Är du här uppe? Är det du som har spelat kort här? Är det dina kort? Brukar du vara här uppe när det är gäster här? Och se på dem när de sover. Varför vill du inte komma in nu? Vi vet att du har varit här uppe. Kan du få den där clownen till att gunga? Jag tror inte att du klarar det. Du var här tidigare idag. Kan inte du komma tillbaka?
Vågar inte du komma in i huset när vi är här? Bodde du själv här? Är det du som har byggt det här huset? Det är ganska slarvigt byggt då. Nu har det helt dött. Är det någon bild på dig någonstans här i huset? Eller är några av dina saker kvar här fortfarande? Är det saker som du har haft här? Vi går igenom dina lådor nu. Nu ser jag igenom dina saker här. Massa askkoppar. Rökte du? Jag tror du rökte pipa. Det är dina saker. Böcker. Från... Vad står det? 1987. Kryssor. Ifrån? 1987. Kan du tala om när du dog? Är du som har skrivit någonting här, eller? Ja. Om du är här så tycker jag att det vore trevligt att få prata med dig. Kan du vara så snäll och svara? Det är jag som går framför den. Jag tycker liksom att jag hör någonting. Genom den där? Nej, men när ni stod där ute så lät det ungefär som om en sån gick igång. Men ni har ju inte en sån där ute. Nej, vi har den inte där ute. Nej. Men hade du hört den nere? Så den är väl rätt, den är rätt under här? Är det den kanske då? För när du höll på där inne så tyckte jag hörde den spela, men det var inte den. Var det du som höll på nere? Står du utanför och ser på oss nu?
En gammal klocka. Är det här dina saker? Var det här ditt sovrum? Man saknar det, visar det. Är det här din? Oj, nu har jag förstört. En barnebok och lite dukar. Kom igen nu, säg någonting. Här är ditt hus. En traktor. Hade du traktor förut? Det måste ju vara det här huset, är det inte det? Jo, det är det. Jo. Vart är din traktor nu? Massor med jag fattar. Mm. Här bak var det någonting också. Är det, där var, är det ett gammalt hus som står bak där? Bakom traktorn? Nej. Ser ut som ett hus. Du brukar ju vara ute i vedboden. Ska vi gå ut och se om vi kan, om du kan svara oss när vi står där ute? Ska gå och se om det står några rester av huset som står bak där? Ska vi pröva där då? Vi kan pröva att gå ut. Ja. I alla fall ett, står det något årtal på den här då, tror jag. Ingenting står det. Och inte några människor. Det ser ut som det är han som har hållit på och röjt med skog och sånt. Det är ju en massa ved som ligger här och så traktor. Så det är säkert han som har jobbat hårt. Ja, vi går ut och ser. Vi går ut och ser. Är det här ute? Är du ute och jobbar nu? Man ser ingenting. Vart var du? Vad är det för hus som har varit bakom mig? Är du uppe i vedboden? Men det är här som är vedboden liksom. Eller? Är det här inne det brukar vara? Är du här inne? Du är inte inne. Du är inte ute. Vart är du? Är du här inne? Ja, men var det du som drog ut kontakten på aggregatet? Är du på do?
Är det mycket folk som passerar här? Är du här inne? Är det du som har byggt den här dom? Jag håller på att deppa jag, ja. Det lutar väl lite så våldsamt här, eller? Är du här ute med oss? Jag är ganska dött nu. Det var en period här tidigare som det var väldigt bra med aktivitet. Men det som är mest sketchy, det var att när vi satt där inne så dog kompressorn eller aggregatet som vi har. Och när jag går upp då så ska jag fylla på bensin för jag trodde det var tom, så var det mer än en halv tank kvar. Och den stod på off. Och kontakten var utdragen. Vem har gjort det? Allting var ju så när jag kom upp. Så någon har gjort det. Det är dåligt med ström här. Det är därför vi har aggregat. Jag vill bara säga att den här kvällen har ju varit väldigt, väldigt bra. Den startade med massa utslag på utrustningen när vi slog på dem. Vi hade inte placerat ut dem när de skulle vara än. Och så började de att pipa och det började dura och blinka överallt. Det är väldigt positivt. Vi hade Madeleine som var ute och mötte den där skuggan som kom farande över gårdsplanen när hon var vid brunnen. Vi har känt dofter, bland annat lite sån här alkoholblandad söt doft har vi känt. Ljud. Allting har liksom bara lyft sig. Men helt plötsligt så verkar det ungefär som alla har gått hem. Alltså det är helt dött. Så jag vet inte om vi kommer få uppleva något mer ikväll. Men jag hoppas det. För den startar skitbra. Då får vi bara hoppas att det sker något. Är du lite sur över att jag parkerar på din tomt? Fått någonting? Ingenting? Ingenting. Vad tänker du nu? Ska vi prova en? Ja, var det inte det? Har du gått in nu när vi har gått ut? Tror. Om ni går in då, ni jenter. Mm. Är du inne här nå? Nu när vi har varit ute en tur. Vi har varit ute och kikat på dina ägor. Är det här nere kanske du har sovit? Så
Kan du komma hit i det här rummet här? Sätt dig gärna bredvid mig här. Vi har en som lyser här och om du går runt här så kommer de här pinnarna och stavarna att lysa. Kan du få dem till att lysa? De lyser i olika färger. Kan du få dem till att lysa? Eller göra något annat högt ljud? Om du är här. Kan du göra ett ljud i ett rum som du vill att vi ska gå i? Ska vi ta med den här och pröva sätta den ett annat. Pröva på lite. Nu kikar jag dina skåp. Bara några gamla täpper. Är du här inne med oss? Det är jag som passerar den. Är du här? Om jag sätter den här på bordet här inne, kan du komma till oss då? Det är jag som... Nu är vi tillbaka inne igen. Vi har varit ute en tur. Lite sprit. Lite. Nej, jag har jättedålig luktsans. Luktar det sprit? Ja, väldigt. Är det du som sitter här och tar en drink? En drink för kvällen? Vi såg en bild uppe på gården din med traktor och... Kan du komma in till oss och få någon av dessa lamporna till att lysa för oss? Ingenting. Det är helt tyst. Går aggregatet nu? Eller är det stoppa igen? Den är stoppa. Det lyser på datan. Verkar det? Eller osäker, eller drog Krill ur kontakten igen, eller? Ja, i så fall. PC:n på? Ja, den är på. Jag har inte aggregatet, jag hörde det förut. Som du säger, bakom varje hörn. Mm. Men att han bara liksom är... observerar. Mm. Vill inte komma fram. Mm. Vi är inte så farliga, vet du. Vi vill bara prata med dig. Tar du på den här antennen här så låter det. Så. Kan du få den till att låta för oss? Jag har lämnat att lysa. Mm. Du kan gå fram till vilken som helst av de här apparaterna som ger ett litet ljus. Så kommer de att låta eller så kommer ett annat ljus på dem.
Vil du ikke prate med oss? Vi kan ju pröva kanske och plocka fram brädan då. Mm. Och se om vi kan få något svar på den. Ja. Ska vi använda det här bordet tror jag, eller? Här sitter vi ganska bra runt omkring. Ja. Så kan vi ta och flytta några saker och så se om vi kan få träff på brädan. Ja, den här kan vi flytta runt lite. Du kanske vill sätta dig i stolen här sen? Vad är det som är här nere? Det är någon... Här är en, den är gräsligt tung tror jag. Sån här. En trapp ner och en jordkällare. Wow. Och vatten. Ja, hur blött det. Har du haft någonting här nere förut? Kanske du har gömt någonting här nere? Det var väl lite att de brukte utloppet var det matvaror och sånt, var det inte det? Det kan nog kan hända att det har varit. Ska vi skicka ner Krille dit en tur? Ja, det är inte så mycket av vann där nere. Krille? Du ska få ett uppdrag att kika ner här. Håller du i den här? Ja. Men vad är det för pling? Hörde ni? Ja, det var någonstans. Det måste ha kommit uppifrån. Är du uppe? Här är ju... Du... Råkällare. Är det långt in under där eller är det... Nej, det är inte det. Om du är uppe nu så kan du gärna komma ner till oss. Nu håller vi på att gå in i, ner i en lucka här. Oj. Vatten i alla fall. Det är vatten. Ska du ha en lampa? Nej, det går bra. Det är väldigt litet här nere. Okej. Okay. Men den här trappen står ju på... Jag står bara, den står inte fast ens en gång. Den står ju någon gegga bara. Mm. Släpp den ner. Mm. Är det några som den där kan ha hängsel på? Åh oh, gud. Åh, oh, det var nästan sönder. Åh, jag hoppar över den där. Är du här? Om du är på övervåningen så kom ner till oss nu. För nu ska vi plocka fram ett bräda, en bräda här. Har vi nyckeln i bilen? Ligger den i bilen? Nu går det att se om jag hittar den. Mm. Ska vi se. Men jag tyckte jag hörde den att den lät uppe. Oj. Är bilen den? Ja. Ja, eftersom huset inte vill prata med oss längre så har vi tagit fram vårt lilla Ouija board som vi ska pröva och få svar av huset istället då. Så får vi bara se ifall det hjälper
om vi kanske får någonting. För nu har det varit dött allt för länge. Så vi ska se om vi klarar att locka fram det. Mm. Så, är ni klara? Jag är klar. Mm. Är du klar? Jag är klar. Ja. Tar du och... Mm. Om det är någon här som vill prata med oss, så kom och ge oss ett tecken via det här. Du kan göra precis vad du vill. Känns det fel så stoppar vi. Men du får gärna komma in och säga vem du är. Är det någon i det här huset? Har det varit någon i det här huset? Är det så att det här huset är... Eller han som bodde i det här huset... Är han kvar i det här området? Ja, det var inte mycket. Är du kvar i det här området? Det är ju någonting då. Mm, men det går väldigt långsamt. Du kan prata med oss via den här brädan. Har du ingen energi? Ta våran energi. Får gärna jobba lite snabbare. Om du har lust att säga någonting så får du säga det nu. Är du här? Är han på en bokstav eller? Jag vet inte. OP. Q. Vad vill du säga? Vad försöker du säga till oss?
Är det lättare med ja- och nej-frågor? Vet du om att du är död? Har du dött i det här huset? Lever du? Eller är det här någon som är i brätte som pratar med oss? Hur gammal blev du? Han stoppar på en och är det P han stoppar på? N, O, P, ja, pendlar mellan P och Q då. Var det ditt namn? Startar det på P? Om inte du kan svara oss ordentligt så kommer jag avsluta det här också. Vill du att vi ska lämna huset? Någonting var det ju, men det var inte starkt nog då. Nej, det var det inte. Det gick väldigt långsamt om vi ska jämföra med den gången som vi var på knapper. Mm. Då var den helt vild. Ja, men det då var, får ju det var, väldigt över. Ja, men det var ju på grund det var ju, av det. Det var ju det var ju det som är i, ja, den som är i brättet. Men nu är inte där. Det var ju egentligen mest utslag... träffar när vi kom, när vi höll på att sätta upp allting. Då hade vi mest i rummet bredvid. K2-orna, tre stycken samtidigt, gick igång på köksbordet. Mm, musicboxen gick ju stadig hela tiden. Fluxen gick igång. Mm. Övervåningen har inte, och det har vi hört lite grann. Ja, och så har vi, du och jag hörde att du rasade ved inne i vedbon. Mm. Gjorde det? Mm. Ja. Det är som att någon är och stapplar vid. Alltså? Mm. Och så har ju du sett den skyggen utanför. Utfär, ja. Men allt det med veden, skedde det runt den tiden också, det eller? På dagen ja, det var väl ja, det var ju skymning då. Ja. Så det började bli lite mörkt ute och då hörde vi det. Mm. Mm. Verkar som att efter det så har det blivit lite sån... Jo, men det finns ju, alltså det finns ju den här... Var han gammal, jobbade på dagen, gick och la sig tidigt för att gå upp tidigt? Ja, det kan ju hända. Så var det ju förut i vart fall.
Så det kan ju vara det att han ligger och snarkar nu någonstans. Ja. Men, eller så var det den här perioden när han dabbade. Vi vet inte om han dabbade i vägården. Nej, det vet vi inte heller. Så... Och det är inte säkert att han sov uppe heller med tanke på den trappen som är så bratt också. Om han var lite sån äldre så tänker jag att då kanske han sov nede. Han kanske hade sitt liv inne i vardagsrummet. För det de där äldre har ju det. Ja, de har ju bara ett rum. Ja, de har ju liksom, så hade han den och köket liksom, så är han nöjd. Ja. Och sitta föran pejsen där är väl ganska mest sannsynligt att han kanske gjorde det. Mm. Och det är ju där som det har varit mest utslag och följts mest obehag egentligen. Ja. Ja. Så det är ju inte helt... Hör du det där? Hör du skrap? Ja. Ungefär som drog foten efter golvet. Ja. Är du uppe nu? Eller så undviker han oss bara. Att han vill vara i fred. Mm. Ja. Alltså bor man här ute, 2 mil från stora vägen liksom. Mm. Ja, han har säkert inte haft väldigt mycket besök. 7 kilometer närmsta hus. Ja. Han är nog inte den som kanske är mest... Sällskaplig? Nej. Han hade väl... Jag tippar på att det har varit ett litet jordbruk här. Mm. Mm. Men så var det ju någonting också som du, Dallas, hörde. Jag menar att du hörde också när vi satt i vardagsrummet. Jag fick det kun på... I hörlurarna dina? Ja. Var det en typ röst eller någonting? Jag tror det var en liten röst. Det kan ju hända att vi... Kan se... Få fånga det senare. Ja. Under redigering. Mm. Ja, men då har vi ju fått lite grann i alla fall. Mm. Så nu är ju klockan lite sån ut på natta. Nu tror jag vi allihopa är ganska sliten och fått våran del av myggbett. Så ska den vi har kanske, vi fått. Den har vi fått. Så ska vi bara plocka ihop. Vi plockar ihop och så pruttar vi sakta ut över stora vägen. Och förbereder nästa. Ja, och den blir spännande. Den, kan du inte berätta lite om Vi har äntligen faktiskt, lite tidigare än det vi själva har bokat. Vi ska till Framgården i Killingmark den 2 september. Och bank i bordet, då ska det ske någonting ordentligt. Jag har i alla fall vetskapen om att man inte ska köra såna här Ouija-board inne där. Med tanke på att Killingmark, eller hembygdsgården som det är byggd på en gammal häxbränningsgrund. Så där brände de häxor på 1700-talet och 1800-talet. Mm. Så, men den 2 september ska vi dit, så videon därifrån kommer mitten av september någon gång. När den är färdig. Så den gläder vi oss till. Då packar vi bara ihop och förbereder oss till den, tror jag. Ja. Ja. Då tackar vi för denna gången och vi gläder oss väldigt att vi ska till Framgården. Mm. Mm. Så då ses vi.